Wait. Och när jag ser oss två i den där spegeln där borta. Och det är som jag såg två brottslingar. Är det mitt brott att jag mer och mer kommer underfund med att jag inte kan undvara dig? Ja. Så. Och ditt? Att jag älskar dig. Och som om vi hade rätt att tala om kärlek. Kärleken till dig i hela mitt liv. Du kan inte hindra mig från att leva. Vi måste vara förnuftiga, Holger. Förnuft. Ett underligt ord på de där läpparna. Kärleken frågar inte efter förnuft. Du har ett hem, Holger. Mm. Och du har barn. Ja, ja, ja. Tror du inte jag vet det då? Tror du inte att jag också lider av det här? Lider av att inte kunna möta deras blickar utan att känna mig som en lögnare. Jag är inte mig själv längre. Du har rätt. Ljuset skrämmer. Men nu ska du återfinna dig själv, Holger. Att gömma sig i mörkret. Att ljuga och bedra dem som håller av oss. Det ligger varken för dig eller mig.